I det här exemplet tänkte jag vi skulle ta och eh, räkna lite med variabler. Tanken är att eh, vi har priset på en vara och eh, för att se hur mycket vi kommer att behöva betala i kassan så ska vi ju lägga på moms på det där priset. Så vi behöver ha reda på priset och sedan räkna ut hur mycket moms det är. Det är ju 25% moms som vi använder oss av. Och eh, slutligen skriva ut hur mycket priset inklusive moms är. Så vi tar väl och börjar från början. Jag vill ha mig en float där jag deklarerar upp pris. Mm, pris X moms. Jag gör den här på svenska eftersom eh, moms ändå är ett skapligt eh, svenskt begrepp. 123,45 kostar min pryl. Jag vill deklarera upp eh, momsprocent. Hur många procent moms har vi? Momsprocent. Observera att jag eh, hela tiden ser till att använda mig av, eh, av Camel case namngivning, det vill säga att varje nytt delord får stor bokstav vilket gör att det blir lite lättare att läsa. Så där. Jag vill då räkna ut hur mycket 25 moms, kan väl vara vän och våning och skriva en F efter min float. Jag vill räkna ut hur mycket momsbeloppet är och sen vill jag plussa på momsbeloppet till pris x moms för det är ju det som blir det totala priset. Okej, okay, momsbeloppet då. Momsbelopp. Hur mycket blir då momsbeloppet? Oh, det är ju pris exklusive moms, precis. Gånger och nu ska vi då ta och räkna ut hur mycket momsprocent delat i 100 blir. Vi har ju 1,25 så att säga som momsprocent eller 25 Här tar vi momsprocenten delat på 100 så det där blir alltså 25 delat med 100 det blir 0,25 och multiplicerar vi 0,25 med pris x moms så får vi reda på hur mycket momsbeloppet är på den där. Okej, slutligen då. Pris med moms. Hur mycket blir då priset på med moms? Det blir ju pris exklusive moms plus momsbeloppet. så vi räknar ut dels hur mycket momsbeloppet är, det vill säga om en pryl kostar någonting och vi har 25 moms. Hur mycket är moms utav totalen och sedan priset inklusive moms blir ju priset utan moms plus hur mycket momsbeloppet var. Vi tar och skriver ut det där. Pris <tryck> inklusive moms blir, ja, hur mycket blir det nu? Ja, jag har räknat ut det. Pris med moms. Jag skulle kunna skriva ordet pris med moms där, men eftersom det är så pass lätt att stava fel när ordet är så pass långa brukar jag oftast föredra att kopiera namnet och klistra in namnet. Så, vi tar och eh, kör det där. Jag ser att istället för att klicka på Run without debugging skulle jag kunna använda snabbknappen F. Ctrl F 5 gäller i alla fall på PC, så de som vill trycker på Run without debugging och de som vill trycker in Ctrl F 5 för att göra precis samma sak. Jag håller koll nere i rutan och det som kom blev att priset inklusive moms är 165,5625 kronor. Så på det sättet kan jag då skriva ut priset med moms. 132 kronor kostade, pri, kostade varan från början och när jag plussar på momsen på 25 så blir det sådär mycket. När jag tittar på momsen så skrevs momsen ut med flera decimaler. Om jag inte vill det så kan jag skriva ut pris med moms, kolon, formatera, alltså jag skriver ett f för formatera, och två, jag vill använda två decimaler. Det här är lite kul. Pris med moms innehåller fyra decimaler om jag inte minns fel. Om jag vill formatera den här strängen med två decimaler så skriver jag namnet på variabeln, alltså pris med moms, kolon f2. Variabeln pris med moms kommer fortfarande att innehålla ett värde med massvis med decimaler. Men formateringen av själva utskriften gör jag på ett lite snyggare sätt. Vi tar och testar det där om vi måhända får ut det hela med bara två stycken decimaler. Jajamän, priset inklusive moms blev nu 165,56 kr. Vi kan helt enkelt formatera den utskrift vi vill ha. Om vi vill exempelvis bara ha två decimaler så skriver vi colon f2 efteråt. Det finns massvis med olika formateringsregler för att skriva ut saker och ting i C-sharp. Det här är en av de absolut mest välanvända i alla fall. Kolon F2 tar och skriver ut en siffra med bara två decimaler. Är det någon som vågar se på en gissning på hur vi skriver ut med tre? Jajamensan, kolon F3. Jajamän, och på det sättet så kan vi då räkna ut lite saker också. Tack det.